Ursäkta, du har inte en krona över jag ska kunna få. Jag piggar överallt, jag pallar inte längre! Han bara loskar ner mig totalt. Alltså var han påverkad? Nej, jag hoppas det för hans egen skull, men jag tror inte det. Jag blev bara så chockad över hela händelsen. Vilket svin! Ta det lugnt. Ursäkta, kan jag få prata med dig? När man beter sig så här och slår vår kameraman och slår, puttar till mig, det är inte okej. Okay. Jag hatar CP-mongon som dig. Fula jävla äckliga människa. Fattar du? Du är inte ens en människa. Jag ska säga upp mig, för jag orkar inte jobba med dig. Äckliga CP. Jag glömde min plånbok idag. Ja, går du in i matbutiken och tar med varor, så är det du. Jag tar dem här och ska kompetera någon annan. Det som stör mig mest är inte att jag inte får åka med nu, för jag har ingen biljett. Men att när man har fina kläder, då får man åka med hur som helst. Jag glömde min plånbok. Går det bra? Okej. Jag bara tänkte här, vad får du vilja köpa sex där? Eller vad... Nej, det vet jag. Alltså det var en snubbe som precis ville köpa min fucking kropp alltså. Men om jag lägger den för någonstans så kommer jag slita lite stycken. Kan jag få tända lite cigarett? Jag ska varken du eller jag röka, men du får det i alla fall. Tack själv. Tack så mycket. Tack så mycket. Är det något problem eller? Ja, jag ber dem bara lite pengar alltså. Får inte göra det. Alltså jag är hungrig och inte ätit på... Jag såg bara att du såg lite vilsen ut, liksom, så jag visste inte vad det var. Nej, jag behöver bara om pengar, liksom, tigger. Ja, men jag bjuder på lunch istället då. Är det okej? Okay? Tack så mycket. Får jag göra en kram? Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Nej, men okej. Okay. Tack. Hej, vad gör du? Hallå. Va? Vad har du för någonting? Men sluta. Jag får väl göra som jag vill, jag är assistent. Nej, du skiter. Så. Vad fan gör du? Det kan inte... Alltså... Vad är ditt problem? Det är en människa liksom. Du kan inte hålla på att liksom, göra så här. Det är ett socialt experiment. Tack för att du griper dig in där. Alltså jag tror faktiskt inte att jag skulle trivas på den här arbetsplatsen. Hej då, hörru. Ha det så bra. Lycka till. Hej då. Det här handlar bara om att trotsa sina rädslor och bara go for it. När jag är uppe, jag tror inte jag skulle kunna hoppa. Men jag hoppas. Tjena. Te doy paseo. ¿Paseo? No, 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 te paseo. ¿Paseo? Ah, ah. Hola, qué rico, mira. Eso es esto. Qué padre. Gracias. Vad håller du på med? Va? Varför ligger du rakt och spåret? Får jag inte vara, eller? Okej. Okay. Du kan inte ligga över spåret. Okej, okay. Nej, det gör jag inte det. Nej, men varför gör du som början? Det är väl en fri värld, tänker jag. Men du ser det ju att träd här skogen. Ja, men de här två bästa avståndet. Du får ett gång till. Ja, men vad trevligt! Det är till med socialt experiment. Fattar du det eller? Kunde att sluta. Du ska fan lyssna på mig, det fattar du va? Du ska fan döda dig, fattar du? Du ska dö! Vad han som kollar på mig? Ja, men det spelar ingen roll.